Så där den första föreläsningen som handlar just om klasser och objekt. Den första delen som vi har kört här under kursen under de första 14 dagarna, det har handlat mer eller mindre om repetition. Saker och ting som har varit likadant som det har varit egentligen i JavaScript, bara lite annorlunda. Nu kommer vi till någonting som blir väldigt mycket annorlunda egentligen, klasser och objekt. Men de här begreppen känner jag också igen från JavaScript. Va? För att där har man ju en väldigt, väldigt annorlunda syn på saker och ting jämfört med hur vi gör i C#. Vi ska väl börja här egentligen och med grunderna i alla fall. Så förhoppningsvis kommer ni att känna igen er. Normalt sett kan vi bara säga att det som jag kommer att dra igenom här idag. Läser man C# som sitt första språk så tar det ungefär 3 föreläsningar och dra igenom det som jag ska dra igenom idag. I runda slängar. Så vi kommer ju såklart att nyttja det att ni har vissa kunskaper beträffande just klasser och objekt. Va? Men vi ska som sagt titta på det kanske en liten annan aspekt på det och fokusera rätt så mycket på inkapsling av data. Det är ju någonting som man inte egentligen håller på med så stor utsträckning i när vi hanterar objekt och i JavaScript, utan där kanske man har istället en namngivningskonvention som talar om att vissa egenskaper i Java ska vara betraktade som privata. De ska vi inte in och pilla med. Va? Annars hamnar man ungefär där som ni hamnar i den grundläggande programmeringskursen där. Examinationsuppgift 2. Man får skriva en kilometerkod i JavaScript för att få saker och ting att fungera. Det behöver vi inte riktigt göra här i C# som vi kommer att se här vad det lider. Men klasser och objekt ska vi ta och introducera här inledningsvis hur som helst. Så, ja, vi börjar på det här stadiet, ja. Alltså, vilka typer av objekt har vi? Det som jag inte kommer att syssla med i den här kursen egentligen, det är ju faktiskt de här delarna som man brukar benämna då, en objektorienterad analys, objektorienterad design och sen så har vi objektorienterad programmering. Och det vi ska fokusera på i den här kursen, det är programmering. Men för att sätta begreppsvärden kan man ju börja i den här änden. Så, alltså, vilka typer av objekt har vi här? Kan vi på något sätt dela in de här sakerna som vi ser här i någon form av grupp, kan vi klassificera dem på något sätt? Svaret på den frågan är ju självklart kan vi göra det där, va? Vi kan ju till exempel gruppera dem ut efter de här aspekterna, nämligen att vi har något handverktyg där, eller verktyg, och sen så har vi någon typ av fordon och så har vi väl några typer av figurer av något slag här, va? Så vi kan klassificera de här. Och det gör det kanske blir lite enklare att diskutera och prata runt omkring de här, va? Men det vi ska titta närmare på, det är figurerna och rektangeln i synnerhet, eftersom de är enkla att beskriva, va? En rektangel har en bredd och den har en höjd och kanske en färg som vi har här. Men alltså om vi går tillbaka till den här figuren, okej, nu ska vi ta och fundera på en bil. Ska vi ta och modellera en bil och skapa en klass av en bil och stoppa in den i vårt fantastiska program då. Hur ska vi beskriva en bil då? Ja, det blir rätt så komplext om vi ska beskriva den här fullständigt, va? Om vi nu ska modellera den på något sätt. Så därför så väljer vi bort bilen och vi väljer bort cykeln och vi väljer bort limpistolen och hyveln och yxan och vad det nu är för någonting som finns här. För det är svårt och beskriva de här, utan vi nöjer oss med de här lite enklare figurerna helt enkelt. För att vi ska reda ut begreppsvärden här då. Lite inkonsekvent namngivning här, det borde stå rektangel, triangel och
ellips egentligen då, men vi nöjer oss med de här i alla fall. Så figurer i alla fall och rektangeln i synnerhet. För den här är som sagt lätt att beskriva. Och då när vi beskriver de här olika objekten här, så brukar man då prata om att få tala om på något sätt hur de ser ut då, så använder vi oss attribut. Och då kan vi ha, en rektangel har ju en bredd och den har ju en höjd och den har ju en färg och det där som utgör själva attributen som vi kan använda oss av för att beskriva en rektangel, va? Så sätter man upp vissa regler för det här, hur man ska beskriva en rektangel med hjälp av de här attributen, så borde det vara rätt så enkelt. Alltså att bara att tala om att bredden ska vara 10 enheter och höjden ska vara 20 enheter och färgen ska vara ljusblå. Så kan vem som helst av oss skapa en rektangel utefter de givna förutsättningarna, va? Eftersom attributen ger oss det där. Man brukar säga då liksom vad en rektangel har eller vad ett objekt har för olika kännetecken, attribut helt enkelt. Och då var det ju bredd, höjd och färg. Men sen brukar man också prata om vad olika objekt kan göra. Okej då, en rektangel kanske inte kan göra så himla mycket. Då är det enklare att prata och diskutera runt omkring termer. Och en bil som kan accelerera, som kan svänga och så vidare. Men vi kan ju säga då liksom att vi kan ju se till så att det här objektet då kan ändra sin bredd, kan ändra sin höjd, kan ändra sin färg. Så man pratar och diskuterar runt kring har och kan helt enkelt. Och har, det är som sagt, det är kännetecken, attribut och operationer. Ja, det är saker vi kan utföra på det här objektet, som till exempel att ändra då på kännetecken då. Så attribut och operationer brukar man prata om i de här sammanhangen. Men när vi tar och diskuterar det här så finns det ju givna regler. Jag vet inte hur mycket har ni kommit i kontakt med UML i tidigare kurser. Jag har hört uttrycket i alla fall. Okej. Inom UML så finns det ju någonting som kallas klassdiagram som vi just använder oss av för att beskriva klasser. Och de ser alltid ut på det här sättet. Så följer man bara de här reglerna, riktlinjerna runt omkring hur vi beskriver en klass med hjälp av ett UML-diagram, ett klassdiagram, så ser det ut så här. Allra överst så har vi namnet på den här klassen. Och sen därefter kommer en rad som innehåller attributen, och allra längst ner så har vi ytterligare en rad som där vi har operationerna. Nu står det ju på svenska här, va? Men är det som så att vi skapar någonting som ser ut på det här viset, vi översätter det till engelska. Sen kan vi gå till vilken skolad programmerare som helst här på jorden och be dem att implementera den här klassen. Under förutsättning att den här skolade programmeraren är bekant med ett objektorienterat språk. Men då kan personen i fråga klara av att implementera det här och göra det exakt så som vi har gjort det här. Och det är därför som jag i både övningsuppgifter och i examinationsuppgifter talar om exakt hur olika klasser ska se ut med hjälp av klassdiagram. Va? För det talar om hur ni exakt ska göra det här. Och det liksom lämnar inget egna utrymme för egna funderingar hur saker och ting ska göras. Utan man ska slaviskt följa de här klassdiagrammen. Va? Både beträffande namn och returtyper och parameterlistor och vad det nu kan vara för någonting, va? För det här är så kallat, det är så att säga ritningen över objekten som vi skapar och instansierar och ingenting annat. Och då gör vi ett litet raskt skutt här nu då. Från det här avskalade sättet att beskriva en klass till en implementation av en klassdeklaration här i C-sharp och framförallt hur Microsoft väljer att presentera klassdiagrammen här. Det ser lite annorlunda ut än de gör, alltså om vi nu följer UML-standarden så att säga. Där har vi ett exempel på
på ett klassdiagram så som det är skapat i Visual Studio 2017. Det här är alltså inte möjligt att göra Visual Code, kan jag säga. Än, eller Visual Studio Code heter det. Än i alla fall. Det finns, jag har inte hittat något tillägg där det är möjligt liksom att göra reverse engineering. Det vill säga att vi har en färdig klass och sen så vill vi ha ett klassdiagram skapat utifrån det. Det kanske finns, men jag har inte lyckats hitta något i alla fall. Så därför så visar jag det här i Visual Studio 2017 istället. Fortfarande är det som så att alla högst upp så hittar vi namnet på klassen, va? Därefter så kommer då någonting som står fields, och som står properties och sen så står det methods här också. Och det som är fields här, det är ju det som vi kan säga att det är ju våra attribut, va? Där vi hittar höjden och bredden i det här fallet, height och width. Sen finns det något som heter properties, vad det nu är för någonting. Och sen därefter kommer metoderna och där har vi två stycken metoder varav den ena metoden är lite speciell. Så tillvida att om man nu jämför med rectangle to string längst ner här nu då, så ser man att det står to string och sen colon string. Och det betyder helt enkelt att den här metoden to string, den ska inte ha någon parameterlista och den ska ha returtypen string och ingenting annat. Alla raden över där så står rectangle. Där finns det inget kolon. Jaha, ska den här metoden vara void då eller? Nej, det ska den inte vara. För det står inte att den ska stå, att det står alltså inte kolon void, vilket det borde ha gjort om det varit så att säga en normal metod. Utan det här är någonting som kallas en konstruktor. Och en konstruktor, det är ju den som ansvarar för initiering av objekt man skapar av typen rectangle. Då kanske man kan göra en liten koppling. Okay. Den heter rectangle-klassen och sen så har vi en metod här, eller den listad under methods i alla fall, som heter rectangle. Den heter exakt samma sak som klassen. Därför så måste det vara en konstruktor. Och konstruktorer har ingen returtyp. Men vi hittar dem hur som helst under methods här. Properties, vad är det för någonting egentligen? Ja, det kan man säga är en liten syntaktisk historia. Grunden, det som genereras av dem ute i ILK, det är egentligen metoder. Så det är någon form av metod, men man kan i vissa aspekter behandla de här också som attribut som vi kommer att se lite längre fram här. Men alltså, skulle jag ge er det här, inte kanske idag och kanske inte imorgon heller, men om en vecka när ni har suttit och jobbat lite med kursmaterialet. Så förhoppningsvis så skulle ni ju skapa en klass som heter Rectangle. Som har två privata fält som heter Height och Width. Som har en konstruktor som heter samma sak som klassens namn med andra ord. Och som har tre stycken egenskaper, color, height och width. Och som har en metod som heter toString. Dessutom. För det här är exakt vad det är som det här klassdiagrammet stipulerar ska den här klassen ska innehålla. Nu kan man fundera lite runt omkring syftet med den här kursen då. Kommer ni sitta här och hitta på massa egna klasser? Eller hur kommer det här att se ut egentligen? Hur kommer ni att arbeta egentligen runt omkring det här med klasser? Troligtvis i alla fall. I vissa avseenden är det väl som så att ni kommer väl att skapa klasser som återanvänder kod, till exempel via arv eller via associationer, kanske sådana grejer. Men det kommer ju inte vara några gigantiska ramverk med massa klasser som .NET-ramverket som är ju 50, 60, 70 000 olika typer. Utan ni kommer väl göra mindre ramverk i så fall, eller vad det nu är, modeller över data. Men det är viktigt att man känner till principerna så att man klarar av att använda de befintliga klasserna som finns, va?
Och det är väl det som den här kursen mest fokuserar på. Sen finns det ju såklart moment som den sista examinationsuppgiften till exempel, där ni återigen ska göra ett 21-spel och nu ska ni då ta och göra ut efter objektorienterade principer där ni skapar klasser som ni fyller med fält, egenskaper och metoder. För vad är det för någonting vi använder de här klasserna till egentligen då? Jo, det använder vi för att skapa objekt ytterst egentligen. Och för att organisera vår kod. Precis på samma sätt som att, okej, ska jag bygga ett hus så, ja, då har vi en ritning innan, va? Och den här ritningen, den kan vi återanvända hur många gånger som helst. Så en och samma ritning kan vi ha för att skapa ett hus, skapa två hus, skapa 42 hus. Ja, hur många hus nu det är som vi vill skapa som ska se exakt likadana ut, va? Det är klassen som talar om det här. Det är ritningen som talar om hur huset ska se ut. Och klassen talar om hur objekten ska se ut. Som vi skapar av klassen. Och här är det en jättestor skillnad gentemot hur det fungerar i JavaScript. Här behöver vi inte i C-shop vara rädd för att skriva mycket kod, om jag uttrycker mig så, i klassdeklarationen. För när vi instanserar objekt i C#, vad är det för någonting som hänger med då egentligen när vi skapar ett objekt? När vi har den här klassen house här, där vi har egenskapen address och color. Och sen så finns det då massa kod som vi kan göra runt omkring det här huset då. Clog drain pipes exposed to where grow lawn, mess up, paint, peel off och så vidare och så vidare och så vidare. Och bakom så är de här operationerna så döljer det sig gräsligt massa kod, va? Frågan är bara, okej, vi ser tre objekt här, ett grönt objekt, ett blått objekt och ett rött objekt. Vad är det för någonting de här objekten innehåller? Hade det här varit i JavaScript hade svaret på den frågan varit data och kod, va? Men så är det inte i C#. Utan de här objekten, det gröna, det blåa, det röda objektet, det enda de innehåller, det är attributens värde. Så koden, det finns det bara en enda uppsättning av. Det följer inte med objekten på något sätt. Så när vi startar ett program och laddar in det och typerna börjar, klasserna börjar användas, då läggs koden som tillhör en klass en gång för alla i minnet. En enda uppsättning av koden. Och det är först när vi börjar skapa objekt då som du börjar ta annat minne i anspråk också. Nämligen utefter den ritningen som vi har här så ska det finnas utrymme för adress och en färg. Och det är bara adressen och färgen som så att säga objekten består av. Så ingen kod följer med objekten. Jättestor skillnad gentemot hur det är i JavaScript. Under förutsättning här nu att vi skriver koden i konstruktorfunktionen i JavaScript. Lägger vi koden på prototypen i JavaScript så finns det bara en enda uppsättning av koden, va? Det är så det fungerar här då. Så allting som ni skriver i en klass här i C# i metodväg kan vi jämföra med att skriva motsvarande kod i JavaScript men vi lägger det på prototypen istället. För när vi instanserar objekt i JavaScript så blir det ju ingen dubblering av koden som är knuten till prototypen. Så är det här också då. Om man skapar objekt på samma sätt som i JavaScript här. Skillnaden är här att det är starkt typat, så det som vi har här, my house, det är en referens som är av en specifik typ, nämligen house. Och my house, det kan bara användas för att referera till objekt som är av typen house. Så här kan jag ju inte skriva my house, eller house my house tilldelas new car, new dog eller någonting sånt här, va? My house kan bara användas för att referera till house-objekt och ingenting annat.
När man instansierar ett objekt av en viss typ, vad är det för någonting som händer då egentligen då? Ja, då går ju alltså den som ansvarar så att säga i systemet för att allokera, för att skapa de här objektet. Och det är en del av .NET-ramverket kan man väl säga. Eller en ramverket av .NET helt enkelt som heter Common Language Runtime, CLR. Det är den som, så att säga, som exekverar koden, som upptäcker att nu ska det skapas ett nytt objekt. Hur stort ska det här objektet vara då? Hur många byte går det åt i minnet? Ja, då går den in och så tittar den i klassdeklarationen och upptäcker att vi har två stycken fält här. Då behöver jag allokera så här mycket data för det här fältet. Sen när jag gör det så returnerar den en referens. Helt enkelt, var i minnet blev det här objektet skapat? Och det är det som vi lagrar egentligen i MyHouse då. Och den delen av datorns minne som alla objekt hamnar på, det är den som man kallar heapen. Datorn är uppdelad i flera olika delar. Dels har vi stacken som ett program kan använda som i C# är en megabyte stor. Och sen heapen, ja, det är ju så mycket ledigt primärminne vi har i vår dator då. Och det här objektet, det kallas ju då att det här är en instans av en specifik typ. Så den här gröna pluppen här, det är alltså en instans av house helt enkelt. Eller det är ett objekt av typen house. Så om vi som hastigast går tillbaka till den här lilla enkla klassdeklarationen som är just runt kring en rektangel så består den ju alltså av ett antal olika delar. Och hur man organiserar koden här nu när vi skriver den, det beror på lite vilken kodstandard man använder och vilka principer det är. Och det är den här principen som gäller just för det här verktyget som jag använder mig av för att kvalitetssäkra min kod, om jag ska uttrycka mig så. Och det är ett verktyg som heter ReSharper som jag kör, som ni har tillgång till faktiskt, för det är JetBrains som tillhandahåller det där. Finns ingen plugin än till Visual Studio Code. Det finns till Visual Studio 2017. Så leta inte er förtvivlade om ni nu har Visual Code efter det här verktyget ReSharper. De har inte kommit med det där än. De har inte prioriterat det där. Men det lär väl komma, misstänker jag. Hur som helst så organiserar man de här olika medlemmarna i klassen. För det är ett samlingsbegrepp som man använder om det som står här i klassdeklarationen. Det här brukar man prata om, det som ingår i klassen här. Brukar man diskutera i form av att man säger att det är medlemmar av klassen. Här har vi lite olika typer av medlemmar. Vi har ju det som benämns fält då. Vi har en konstruktor. Vi har tre stycken egenskaper. Varav en av egenskaperna är autoimplementerad, som den heter. Det är någonting som kommer i C# 3.0. Ja, sen så har vi en metod dessutom som är standardiserad, toString. Känner ni kanske igen ifrån JavaScript, va? Den använder man ju för att skapa en textbeskrivning av ett objekt. Sen när det står override, det är ju någonting vi får återkomma till. Men det är i den här ordningen som det kan vara lämpligt att presentera de olika medlemmarna. Nämligen att vi inleder med fälten. Varför det då? Jo, fälten talar om vad det är för något data som den här klassen egentligen hanterar. Oftast är det datat som är intressant först egentligen när man läser en klassdeklaration. Sen, okej, hur instansierar ett objekt av den här typen? Jo, det gör jag via Rectangular som hjälper till att initiera de olika medlemmarna som finns här egentligen. Sen så kan vi kapsla in de här medlemmarna egentligen med hjälp av egenskaper som vi kommer till alldeles strax, vad det är för någonting egentligen och vilken användning man har av det. Och sen så har vi dessutom metoderna. Ofta så använder man den här ordningen.
fält, konstruktor, egenskaper, metoder. Är det här viktigt då? Ja, min erfarenhet genom alla år jag har hållit på med det här är att det är viktigt att vi skriver koden på ett standardiserat sätt. Var sak på sin plats, för det blir enklare att hålla ordning på det. Det blir inte bra för att blanda fält med metoder, med egenskaper eller huller om buller. Utan fälten över, sen konstruktor eller konstruktorerna, egenskaperna och sen så metoderna. Det är smart att göra på det sättet. Vi har pratat lite om klasser och objekt, lite allmänt, lite ur C-sharp-perspektiv, och vi ska fortsätta med C-sharp-perspektivet då. Något som man som ovan objektorienterad programmerare, vilket jag hoppas att inte ni är att betrakta som efter all JavaScript som ni har suttit och hackat ihop, va? Men traditionellt brukar det vara jättesvårt att göra skillnad på klasser och objekt. Alltså, vad är en klass? Vad är ett objekt egentligen? Då brukar man använda sig rätt så vanligt med liknelsen mellan en ritning och någonting färdigt. För en klass, det kan vi likställa just med en ritning, va? Det är någonting som beskriver hur någonting ska se ut egentligen, va? Om det är en ritning av ett hus, av en verktyg eller vad det nu kan vara en ritning över. Om vi nu ska liksom ha något genusperspektiv, en stickbeskrivning till exempel också på det här, va? Det är ju en ritning över det färdiga plagget när det är färdigt, va? Det är precis den rollen som klassen har. Den tjänar som en mall för alla objekt som vi behöver skapa av den här typen då. Precis som en ritning tjänar som en mall för alla, i det här exemplet, husen vi vill bygga. Sen så kan varje individuellt hus ha vissa attribut som skiljer sig åt. Men alltså i grunden så är de ju hus, va? Som till exempel färgen kan skilja sig åt på ett hus. I det här exemplet då med en rektangel så kan ju bredden, höjden och färgen skiljas åt såklart. Men i grund och botten så är den här röda, den gula och den gröna figuren här. Det är rektanglar som har en bredd, en höjd och en färg, va? Attributens värde varierar lite, men vi kan betrakta dem som rektanglar hur som helst, va? Men klassen utgör alltså en ritning, en mall för hur objekt ser ut. Och hur mycket minne det är som kommer gå åt då, det är ju det som det är frågan om när vi instanserar ett objekt av typen rectangle eller rectangle här, genom att skriva new rectangle. Hur många bytes ska det gå åt då? Ja, det är det som klassdeklarationen talar om för oss. Bredden och höjden och färgen, alla de där representeras av ett 32-bitars heltal. Så 4 byte går åt för vart och ett av de här. Så totalt sett 12 byte går åt att beskriva ett rektangelobjekt så som klassdeklarationen ser ut här. Så för varje rektangelobjekt som vi allokerar, som vi skapar, så går åt 12 byte. Och plus några till kanske, men det är det som vi går åt. Inte koden, va? Utan det är ju bara själva datat som det behövs minne till. Och då kan man fundera på lite på också det här, vad lagras ett objekt då? Ja, okej, vad lagras traditionell vanlig data som heltal och flyttal och booleska värden då? Jo, de lagras rakt upp och ner då. På stacken.
Och där finns det ju inte hur mycket utrymme som helst. Som jag nämnde tidigare så i C-Sharp så i alla fall i Windows-miljön så är stacken 1 megabyte. Men alltså tar vi då int my int tilldelas 182 så okej, då läggs det upp 4 byte på stacken som vi förbrukar och sen så läggs det in ett bitmönster ettor och nollor helt enkelt som motsvarar då det decimala talet 182. Och my int använder vi för att referera eller namnger vi helt enkelt de här 4 byten i minnet som. Och det här kallas då värdetyper. Så int är en värdetyp här. Saker och ting som hamnar på heapen där, det, ja, det är ju alla våra objekt då som vi instansierar utifrån en klass. Så objekt som är av klasstyp, de hamnar på heapen, de hamnar inte på stacken. Och det är det här som man benämner då referenstyper. För någonstans alltså, så är det ju så att vi måste på något vis hantera den här lilla referensen som vi har till vart och ett av objekten. Var ska de hamna någonstans då? Och vem är det som skapar de här objekten? Det som jag det nämnde jag tidigare att det är Common Language Runtime eller som när vi håller på i, med .NET Core så kallas den där Core CLR som ansvarar för det här. Men alltså det är någon del i alla fall av .NET då, som ansvarar för att skapa det här objektet då när koden exekveras. Och då som sagt använder den klassen som en förlaga så att den vet hur mycket minne som behöver allokeras för vart och ett av objekten man instanserar och en bestämd klass. Och hur man skapar en klass, okej, här finns det inte något annat än alternativ än att använda reserverade ordet class. Och man skriver helt enkelt class och sen så rectangle, namnet på klassen som man använder sig. Alltså namnet på klassen, den namngivningsstandard man använder sig av där, det är att man tillämpar Pascal casing heter det. Det vill säga att vi inleder varje ord i namnet på klassen med stor bokstav. Och sen så i klassen där, mellan klammerparenteserna, så kan vi då ange medlemmarna i klassen. Och om vi nu bara fokuserar på själva datat då i form av fält så kan man ju då ta och skriva int width, int height och i det här fallet står det då console color. Color. Nu har jag ju en liten namngivningsstandard här som innebär att medlemmar som är privata inleder man med understreck. Är de här medlemmarna privata kan man ju fundera på. Det här är ju någonting som är väldigt, väldigt viktigt jämfört med hur saker och ting fungerar. Det är inte generellt och allmänt i JavaScript, nämligen att där är allt data öppet i princip. Va? Men så är det inte när vi håller på i C-Sharp. Här är det liksom hemligt vad saker och ting innehåller för någonting. Det är stort hysch-hysch och sånt där. Och det är så viktigt med att vi ska hålla saker och ting privat och att vi inte exponerar data hur som helst. Utan det måste vi göra uttryckligen, det måste vara en medveten handling från vår sida. Så i C-Sharp, om man skriver en klass på det här sättet som jag har gjort i det här exemplet beträffande fälten. Så är det inte så stor glädje och användning av det här. För det enda som jag kan göra här, det är instansiera objekt av typen rectangle. Där width, height och color kommer alla få värdet 0. Eftersom det är standardvärdet för respektive typ här. Och console color värdet 0, det motsvarar black det. Och sen när vi har objektet färdigt så kan vi inte förändra det på något sätt för det här datat är privat. Man kan förändra med någonting som heter reflection men det ska jag inte gå in på. Det gör att man kan låsa upp de här privata medlemmarna av en klass. Men
det är att gå något utanför den här kursen. Så det struntar vi i. Men hur som helst, skriver man på det här viset så blir de privata helt enkelt. Nu använder jag inte mig av console color här, utan jag väljer color istället. Det här innebär helt enkelt att skulle jag skapa ett objekt av typen rectangle nu, så kommer jag alltså inte åt de här fälten eftersom de är privata. Och för att visa det där. Så. Kan väl instansiera ett objekt här nu då. Och det som jag får här nu då, det är ju att rect här nu då kommer att referera till ett objekt av typen rectangle. Och jag undrar vad den har för någon bredd den där, och det vill jag ju gärna ta och skriva ut. Så rect dot. Ja, det var inte mycket jag kunde göra här, framförallt så kommer jag ju inte åt underscore width, underscore height, underscore color, va? Eftersom de är privata. Jag har ju bara pratat runt omkring det här i samband med examinationsuppgiften som vi körde förra veckan med public och private beträffande metoder, va? Samma resonemang gäller här också. Så jag menar, är något privat och vi vill inte ha det privat längre, då gör vi det publikt, va? Så genom att göra hide public, eller hide public här nu då. Så får vi tillgång till det, va? För nu är det publikt. Det här är att betrakta som fält, och fält de ska aldrig vara publika. De ska alltid vara private. För vi ska kapsla in dem här i någonting som heter egenskaper, vad det lider. Ska det se ut så här en klassdeklaration beträffande medlemmar som är privata? Alltså de är ju privata nu, liksom om man nu av misstag skulle skriva så här. Men om vi ändå är meningen att de ska vara privata, då tycker jag att man ska skriva det också. För tydlighets skull, så bäst sätt är ju ändå att tala om sin avsikt. Så att man inte står där liksom och läser det som någon annan har skrivit. Då. Att det där ska nog... Av misstag så är de privat, de ska nog vara public istället. Mycket, mycket tydligare att tala om vad, om de ska vara publik eller privat. Och den där private eller public, och så finns det även protected som vi kommer till när vi kommer till arv. Det kallas accessmodifierare. Det talar om alltså, kommer jag åt den här medlemmen utifrån klassen då? Som det är nu då, så kan jag bara komma åt de här fälten inifrån klassdeklarationen. Nu är de skyddade, de här, va? Vi har stängt in dem. Ingen kommer åt dem här. Det är ju inte så jäkla lyckat i för sig alltså. Men, nu har vi skyddat det här datat. Vi har kapslat in det nästan. Det enda som vi har gjort nu, det är stängt in det. Men vi ska kapsla in det här också sen vad det lider. Objekten då, de skapar man ju som sagt nu, som jag visade här nyss då, genom att man skriver new, precis som ni gjorde i JavaScript. Så när vi jobbar med objekt så är det alltid två saker som krävs egentligen. Nämligen att vi har ett objekt på heapen och att vi har en referensvariabel, en referens till objektet. För är det som så att Common Language Runtime och den delen av den då som heter Garbage Collector upptäcker ett objekt som inte har någon referens till sig, så försvinner objektet på automatik. Det tas bort datat då. Och på så sätt så får vi ju inga minnesläckor i våra program när vi håller på i C-sharp. Någon som håller på med C++. Ja, så fort man allokerar objekt i C++ med hjälp av new, så måste vi använda oss av
delete för att återlämna minnet. Va? Det behöver vi inte göra här, det gör garbage collectorn åt oss. Men myRect som vi har det här lilla exemplet då, det är ju den som är referensvariablen och den innehåller en referens till objektet som är skapat på heapen. Och den där referensen det är ingenting annat egentligen än en minnesadress i minnet någonstans. I det här fallet så är det bara en referens till ett och samma eller till ett objekt. Vi kan ha hur många referenser som helst till ett objekt. Men för att objektet ska fortsätta att leva så krävs det att det finns minst en referens till objektet i alla fall. Va? Så det är två delar som behövs här. Vi behöver en referensvariabel och vi behöver ett objekt. Typerna måste överensstämma. På något sätt. Så vi kan ju inte ha liksom en cirkel och använda liksom en cirkelreferens för att referera till ett rektangelobjekt. Va? Så typerna måste överensstämma. Ja, hur fungerar det här egentligen kan man ju fråga sig då. Jag menar, om vi tittar på klassdeklarationen som finns där exemplet så finns det class rectangle där, sen så har vi då tre stycken privata fält. Och sen så kan man instansiera och skapa ett objekt. Jag gjorde ju faktiskt precis det här. Det fungerar faktiskt att göra så här. Men om vi nu tittar på det med JavaScript-glasögonen då så finns det en liten konstig detalj här runt omkring det hela. Jag menar, i JavaScript då har vi en konstruktorfunktion för att skapa objekten va? Vad har vi vår konstruktor här? I den här klassdeklarationen. Och så står jag och säger att ja, vi måste ha en konstruktor för att initiera objekten och så vidare. Klassdeklarationen class rectangle innehåller bara tre fält. Det finns ingen konstrukt, någonting som motsvarar en konstruktorfunktion här. Nu är det så här att självklart måste det finnas en sån. Och i samband med att koden här kompileras då av C-sharp-kompilatorn så upptäcker den ju att shit också, ja, class rectangle har ju ingen konstruktor, jag skapar en. Så finns det inte någon konstruktor i klassdeklarationen så skapas någonting som kallas en default constructor eller standardkonstruktor. För det måste finnas. Och det är därför den läggs till en konstruktor till den här klassen class rectangle här som även om det inte finns någon. Så därför så går det jättebra att skriva new rectangle som det står där. Och det innebär helt enkelt att standardkonstruktorn kommer att anropas. Och det är kompilatorn som har skapat den här standardkonstruktorn. Och ingenting annat sker i den här standardkonstrukten egentligen annat än den finns där som någon form av platshållare. Och de här fälten, vad får de för några värden då? Jo, då får ju standardvärdena ut efter den typen som de är av. Så att bredden och höjden och färgen, det blir ju, bredden blir ju noll och höjden blir ju noll. För det är standardvärdet för av typen int och för standardvärdet av console color så blir det black. För det är värdet noll. Och det vet ni väl om inte annat ifrån när ni väljer färger va? I CSS till exempel. Skriver ni ju hash och sen så 0, 0, 0 så blir det ju väldigt svart va. Det fungerar på samma sätt här. Bara här har vi ju inte någon representation egentligen annat än av uppräkningsbar tyg som heter black. Men det är ju en annan historia det. Men det är alltid två delar så fort som vi har ett objekt. Vi är tvungna att ha en referens och vi är tvungna att ha ett objekt såklart som referensen är. Det är ungefär som att okej, jag har en hund här men jag måste ha ett koppel. Annars går det inte ut och gå med hunden va. Funkar inte så bra. Och kopplet måste ju vara kopplat till hunden för annars har vi ingen hund snart va. Så är det med objekten här också. Har vi inte den där referensen och kopplat ihop de där två sakerna så sitter vi där med referensvariablen som inte refererar till något objekt. Objektet har gått upp i rök. Så håll era objekt kopplade med andra ord. Och standardkonstrukten kan vi säga initiera objektet eller den gör inte så mycket egentligen utan fälten behåller sina värden. Så självklart behöver vi inte ha det på det här sättet
Det vore ju korkat om det inte vore så att vi kunde initiera egentligen ett objekt i samband med att vi skapar det, va? Och det kan vi ju göra genom att välja att skapa våra egna konstruktorer istället för att överlåta ansvaret till kompilatorn. Så i det här fallet så har jag skapat just en konstruktor. Den är publik. För annars så kan den inte vi använda för att instansiera objekt. Och den heter samma sak, rectangle, som klassen har. Och sen så följer en parameterlista här med tre parametrar. Int height, int width, int height och console color. Och sen så kan vi då ta att initiera våra fält här med de olika parametrarnas värden, va? Det är ju det som händer här med inuti konstruktorns kropp, så att säga. Och här ser ni ett skäl till att jag ofta väljer att namnge mina fält på det viset som jag har gjort, nämligen med ett underscore först. Det talar om för mig att okej, det här är ett fält. Och då behöver jag inte hålla på att använda this faktiskt i samband med att jag skriver kod som står som här till exempel i konstruktorn. Här kan jag bara skriva då att underscore width är lika med width. Det blir ingen konflikt med namngivningen på min parameter kontra namngivningen av mina fält. De hade kunnat samexistera. Faktiskt. Kan jag få någon hjälp här, tror jag. De här grejerna kanske inte ni har tillgång till, men det har jag. De hade kunnat samexistera hade jag till exempel valt att namnge de här exakt på samma sätt som parametrarna här, så kan jag ju inte skriva så här. För det som står här, det är att jag tilldelar det värdet som parametern har till parametern. Det är alltså height. Det är ju det där, va. Om jag nu vill tilldela den där, så att säga, det värdet då. Hur skriver jag då? Ja, det är då man har användning av this i så fall. Nu kommer this.height referera till fältet som, ja, i objektet som har blivit instanserat, va? This refererar alltså till det objektet som vi för närvarande, så att säga, kör den här koden. Det är inte riktigt sant, men jag upplever att det är bra att tänka så. Då förstår man vad det är för någonting som händer och sker här. Men för att undvika att skriva this, om man inte tycker att det är roligt att skriva this, så får vi se till så att vi inte har någon namngivningskollision då. Och privata fält, är det rätt vanligt att C-sharp-programmerare väljer att namnge med ett understreck först. Och det här är en gammal rest egentligen för någonting som Microsoft tillämpade väldigt, väldigt hårt innan de här moderna språken och verktygen kom, som gör att vi inte längre är i samma behov av att bara läsa ett variabelnamn kan se av vad det är för någon typ. Det fanns någonting som hette ungersk notation. Och som det brukar så vackert heta när det berättas om det här, så var det en legendarisk ungersk programmerare på Microsoft som hittade på det här sättet att namnge medlemmar, variabler och så vidare. Som en gång i tiden när jag höll på i ett programspråk C++ och ett ramverk som hette MFC, så medlemsvariabler inledde man med ett M, och skulle det vara ett heltal av typen int, då skulle det vara MN height. För då kunde man direkt se på, aha, det här är en medlemsvariabel som är ett heltal. Var den sträng så skulle det heta MSTR istället. Var den en gammal hel DC-sträng som var avslutad med en nullterminerad sådan, så var det en pekare till en nullterminerad sträng. Alltså det var en hel terminologi det här med ungersk notation. Det
tyckte man när man skapade C-sharp att det där var någon förlegat, det var någonting gammalt. Det enda man har behållit egentligen i någon större omfattning, det är understrecket först. Jag menar, i dagens verktyg som vi sitter i så räcker det med att man lägger en muspekare ovanför en, alltså när vi sitter i det så får vi reda på, okej, det här är ett fält som är av typen int. Svårare än så är det inte, va? Då finns inte det här behovet längre. Det var lite annorlunda en gång i tiden när man satt i döda textredigerare. Alltså, de kunde bara producera text och ingenting annat. Men egna konstruktorer kan vi använda oss av för att initiera objekten, för det är det som konstruktorn gör. Konstruktorn skapar inte objekten, det är CLR:en som gör det. Men konstruktorn använder vi oss för att initiera objekten till de värden vi vill ha den, de ska ha från start. Och vi kan skriva våra egna. Skriver jag en egen konstruktor så skapas det inte längre någon default-konstruktor. Så om jag går över här och tittar i program här nu då, så är det ett rött streck här under. Så det talar om att aha, det här går inte att skapa objekt av rectangle på det här viset, eftersom det kräver att jag skickar med tre parametrar nu, eller tre argument. Det finns inte längre någon default-konstruktor. Så har jag väl skrivit en konstruktor i en klass så genereras det inte längre någon default-konstruktor. Men nu ska jag i alla fall hur som helst veta en hel del runt omkring de här grunderna och fått en introduktion till det här då. Efter pausen här nu då så ska vi ta och titta lite närmare på inkapsling av data och vilken roll det har. Vad är det där med properties egentligen och vad har man för någon glädje av det? Men det tar vi först efter pausen. Och ska vi fortsätta med lite egenskaper här, goda egenskaper. Vi har ju bara tittat på klasser och fält egentligen och lite lösryckt också även på konstruktorer. Men mycket av det som man alltså tänker runt omkring hur man skapar och utformar klasser egentligen i C-sharp handlar just om inkapsling på det ena eller andra sättet av data. Så det är det som jag tänkte att vi skulle ägna lite tid åt här. Så får vi väl se var det slutar någonstans egentligen. Och då börjar vi väl med att introducera ett problem som vi ska lösa då. Och tanken är att du ska skriva en klass som håller ordning på år, månad, dag, timme och minut då. Och som objektorienterad programmerare vet att du inte är bra att låta fält vara publika. Ja, nu vet du inte det, men nu vet du det om inte annat, va? Alltså i C-sharp då kan vi liksom ha förutsatsen här nu då. Så fort som jag skapar ett fält så ska det vara privat och ingenting annat, va? De ska vara privata. De ska aldrig vara publika. Sen finns det såklart undantag ifrån det där, men det är så sällsynt så det behöver vi inte ens bry oss om egentligen. Utan vi kan förutsätta att så fort som vi introducerar ett fält så ska vi se till så att det här fältet är privat på det ena eller andra sättet. Va? Och då kan man ju i så fall börja fundera på, om vi nu säger att de här fälten ska vara privata, hur ska vi då kunna förändra dess data? Hur ska vi kunna komma åt dess data? Här har vi nu klassen time här nu då, som innehåller i det här skedet i alla fall fält då. Det är som rubriken anger och sen den lilla blåa symbolen längst till vänster för respektive fält här också anger. Men så ser ni att det är ett litet svart hänglås ska du föreställa. Det där hänglåset talar om för oss att det här fältet är privat.
Då går jag tillfälligt in här och tillfälligtvis i alla fall in och ändra till public här, bara för vi ska se på skillnaden då. Så som det återspelas i klassdiagrammet. Dig här har inget hänglås, då är det publikt. Så medlemmar som inte har något hänglås är med andra ord publika i klassdiagrammen som Visual Studio 2017 genererar. Medan så fort som det är ett hänglås på något sätt här nu då, så ska det vara privat och ingenting annat. Så det här klassdiagrammet talar om för oss, okej, vi ska ha en klass som heter Time. Den ska innehålla 5 fält, så som det här klassdiagrammet nu är utformat, så ska då 4 av de 5 fälten vara privata medan 1 ska vara publikt. Men nu skulle vi aldrig ha fält som var publika, utan alla fält ska vara privata. Så om jag nu vill läsa av, förändra ett värde här, vi tar hour till exempel, underscore hour. Vad har jag några möjligheter då, om jag nu inte får göra hour publikt? Ja, jag kan ju skapa en publik metod som ger mig värdet som den har. Så public int get hour. Nu gör ju det värdet tillgängligt då. Så det värdet som fältet underscore hour har gör jag tillgängligt nu genom en publik metod som jag har valt att kalla getHour. Okej då, har vi ju ett sätt där vi kan hämta värdet som är privat, va? Om jag nu vill kunna sätta timmen då. Ja, då får jag väl ha en publik metod som inte returnerar något värde. Den har returtypen void och gissa om den heter set hour då. Det gör den ju såklart. Och den ska sättas till vilket värde då? Jo, det är värdet som jag skickar in i form av ett argument som jag tar emot i den här parametern som jag valt att kalla value här. Och sen så behöver jag ju bara tilldela hour värdet som jag har skickat in här, va? Och det är det här som man säger då, att det här är inkapsling då av ett fält. Jag har kapslat in det här. Men är det någon vits med att göra så här kontra att göra det publikt då? Nu kan jag sätta det här värdet som underscore hour har till precis vilket tilltal av typen int som helst. Med andra ord så kan jag sätta det från drygt 2 miljarder till minus 2 miljarder. Ja, men timmar, det brukar vi diskutera i form av värden som är mellan 0 och 23, va? I alla fall här i Sverige. Men här kontrollerar jag ju inte det här värdet på något sätt. Nu har jag skyddat mig. Nu går det inte att ge fältet underscore value ett värde som inte är mellan 0 och 23. Va? Jag har kapslat in fältet med hjälp av 2 stycken publika metoder.
så set hour, vi sätter timmen till 10. Och sen så kan jag ju hämta ut timmen också, va? Så nu kan jag ju förändra och manipulera det här. Och om det nu är som så att jag sätter det här till ett värde som inte är godkänt, så kraschar ju applikationen. Men håller jag mig bara till godkända värden här nu då, så kommer den ju att skriva ut värdet nu. Såklart, va? Jag satte ju den till 10. Och giltiga värden, det var ju från 0 till och med 23. Så sätter jag den här till 42 istället, till exempel. Så kraschar ju applikationen. Då talar de om att okej, det finns ett undantag som jag inte fångar, och det undantaget är av typen argument out of range exception. Specified argument was out of the range of valid values. Och det var precis det som inträffade, va? Jag satte det till ett värde som inte var godkänt. Vi har kapslat in och skyddat vårt fält hour. Och faktum är faktiskt att det är den här koden som kommer att exekveras sen när man använder sig av någonting som heter egenskaper. För det här sättet att kapsla in saker och ting på, med hjälp av en getter, som man brukar kalla den där metoden, och en setter, så får vi ju lite bekymmer rent syntaxmässigt, eller hur jag ska säga. Ponera att vi sätter den där till 10 då. Och sen så ska jag lägga på ytterligare 7 timmar utan att jag kanske vet vad tiden är. Time.getHour temp plus lika med 7. Och sen så time.setHour temp. Så då först är jag tvungen att läsa av vad tiden är. Och därefter kan jag ju så att säga lägga på den önskade tiden som finns då. Och sen så skriva tillbaka det nya värdet, va. Det är så jag är tvungen att göra det. Ponera här nu då att jag skulle vilja göra samma sak då. Men nu tar jag och gör om minnet här taget. Gör jag den publik? Det ska man ju inte göra, men nu gör vi det här i alla fall i pedagogiskt syfte. Oavsett vad minnet har för något värde, så vill jag lägga på 21 minuter, säger vi. Då kan jag ju skriva på det här viset, va? Plus är lika med. Jag behöver liksom inte ha den här konstruktionen där jag läser av tiden, läser av värdet för att sedan förändra värdet och sen så skriva tillbaka värdet till objektet. Utan jag kan ju påverka värdet direkt då. Va? Det är ett mycket, mycket enklare, mer intuitivt sätt att jobba med det, va? Och det kan man göra med någonting då som heter egenskaper. Så det jag ska ta och göra här nu då, det är ju att jag ska såklart göra om minnet till så att den blir privat igen. Men jag skulle vilja behålla möjligheten att skriva på den här syntaxen som är plus och lika med istället. Men då kan jag ju inte använda mig av det här sättet att kapsla in ett fält som jag gjort med mina get och set hour. Utan istället så ska jag ta och skapa någonting som heter en egenskap då. Och den ska vara publik. Den ska vara av samma typ som fälten som den samlar in. Och eftersom fältet i det här fallet heter underscore minute, så brukar man namnge den här exakt samma sak då. Bort med underscoret och sen så börjar vi med stor bokstav. Och inom klammerparenteserna kan jag skriva både en getter och en setter. Get
Return. Fältets värde. Oj. Och set. Minnet är lika med, eller tilldelas, value. Där value är en automatisk variabel som skapas. Och som fungerar precis som value gjorde här uppe i set hour-metoden. Jag behöver inte deklarera på någonting sånt där, utan den finns där helt enkelt. Och den heter value hur som helst. Nu är ju minnet vidöppen återigen här då för att jag ska kunna tilldela vilket värde som helst som finns inom datatypen int. Alltså plus 2 miljarder till minus 2 miljarder. Nu vill jag att det här ska vara mellan 0 och 59, va? Vad får jag för någon hjälp här då? Nej, det vill jag inte göra. Här kan jag ju ta och skriva en if-sats då såklart. Om value är mindre än 0 eller om value är större än 59. Kasta då ett undantag. Argument out of range exception. Så bara gör det så enkelt för mig. Och det här har vi en egenskap à la C-sharp. Man använder den oftast för att kapsla in ett fält. Nu kan jag inte skriva underscore minit här, va? För den är ju privat. Men det går ju jättebra att skriva egenskapen istället. Och ser den här ju till så att den hämtar ut värdet och sätter värdet också. Så den gör det som händer med hour. För att det här blir en enklare syntax att uttrycka, va? Och jag menar, visst, vi kan ju bara läsa av värdet också. Såklart, då körs get-metoden. När jag förändrar minnesvärde så körs på automatik set-metoden. Så jag kan ju inte ge ett värde som är större än 59, till exempel 78. Det är omöjligt, då kommer applikationen att krascha. Med hjälp av egenskaperna så har vi alltså kapslat in och skyddat två av våra fält här nu då. Vi har gjort minnet har vi gjort med hjälp av någonting som heter en egenskap. Helt enkelt. Som innehåller ett get-block och ett set-block. Och i set-blocket så har vi tillgång till värdet via den automatiskt genererade variablen, parametern, value. Så vi börjar alltså med en klass här med enbart privata medlemmar, va? Och de ska vara privata, men den är ju meningslös när det är privat, för då kan vi inte komma åt och förändra datat. Vi kan inte komma åt datats värde heller. Och gör det här enkelt för oss då, så kan vi kapsla in det här då, en av de här hour till exempel då, i form av metoder. En för att läsa data, en för att sätta data, va? Det här är ju väldigt, väldigt ofullständigt sätt att göra det på såklart. Eftersom ni ser i set hour där så valideras inte på något sätt argumentet som vi skickar dit. Så parametern new hour kan ju ha precis vilket värde som helst av typen int.
Men en timme, det kan bara vara antingen 0, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare ända till och med 23. Va? Så det här är ju inte bra sätt att göra, för vi har inte kapslat in och skyddat vårt data egentligen på något sätt här. Utan vi har bara lagt den på ett lager med massa onödig kod. Men väljer vi då att verifiera, validera datat innan vi tilldelar det till fältet, då finns det ju en mening, finns det ett berättigande för den här metoden setHour. Så nu har vi alltså kapslat in och skyddar då hour-fältet. Men det finns ju nackdelar att jobba med set och get-metoder såklart. Och det får väl det här lilla exemplet illustrera då. När man vill förändra ett befintligt värde så är det inte bara att använda den här till exempel den sammansatta tilldelningsoperatorn plus är lika med, utan man är tvungen att använda get hour och set hour. Medan den här med den sammansatta tilldelningsoperatorn där den är väl kanske lite mer intuitiv. Man behöver inte skriva så mycket kod heller, va? Och vi kan fixa det där också genom att använda oss av det som i C-Shop kallas då egenskaper. Och den här typen av egenskaper har också funnits med i C-Shop ända sedan den första versionen av det kom 2000. Så hoppningsvis kan ju en hel del runt omkring fält att man behöver kapsla in dem för att göra dem åtkomliga med egenskaper. Att vi kan validera data som sätts. Att det kan finnas en vits med att använda sig av egenskaper istället för att jobba med set och get-metoder, rena sådana. Knappt 20 minuter kvar. Och då ska det väl bli lite kodande från scratch här, har jag väl tänkt mig. Vi ska kasta tärning och föra lite resonemang. Vi kommer ju inte hinna att plöja igenom hela det här exemplet under föreläsningen, men vi ska kasta en eller annan tärning i tanken i alla fall. Jag brukar köra en reklamfilm, men det är statlig verksamhet så jag får inte göra reklam för spelbolag. Det är väl olämpligt om inte annat kanske. Men för ett antal år sedan så var det ju ett spelbolag som ville marknadsföra sig. Och av den anledningen så åkte de till Grönland. Letade upp en glaciär med en schysst lutning på. Hyrde en helikopter, skapade två gigantiska tärningar. Och så släppte man dem i början av den här glaciären. Och sen så fick ju alla hugade spelare då gissa på vad utfallet blev. Det körde man en reklamsnutt. Sen veckan senare eller 14 dagar senare så körde man en ny reklamsnutt med utfallet då. Den kan man hitta på YouTube den här om man tycker sånt är roligt, och så kan man få reda på att resultatet blev Snake Eyes. Det vill säga två stycken ettor. Men ska vi simulera tärningskast så ska vi inte hyra en helikopter eller någon sånt här extravagant, för det tillåter inte kursens budget, och jag vet inte hur mycket det ger runt omkring C-Sharp-kunskaperna egentligen. Så vi ska göra det här på ett enklare sätt, tycker jag då. Helikopterpiloter kanske inte håller med. Det kanske är enklare att göra det här med hjälp av en helikopter i alla fall. Men för att liksom vi ska kunna komma vidare med det här, då måste man börja fundera runt omkring det här med slumptal. Hur genererar man det egentligen? För det här handlar ju om det. Och det här är inga äkta slumptal. Det är det som man kallar pseudoslumptal när vi programmerar. Och pseudoslumptal när vi håller på med .NET-programmering, det får vi tag i med hjälp av en typ som heter random. Så vi behöver alltså instansiera ett objekt av typen random. Och sen med hjälp av random kan vi då få slumptal. Varför är det då inte äkta slumptal det här som man får ut härifrån, utan det som man kallar pseudoslumptal? Jo, den slumptalsfröet som den utgår ifrån, det är alltså tidpunkten som finns i datorn där vi exekverar programmet.
Det är den som, så här, som bestämmer egentligen utfallet för första talet vi drar från slumptalsströmmen. Och det är en matematisk beräkning. Ett matematiskt beräknat värde helt enkelt. Så samma slumptalsfrö, om jag uttrycker mig så, samma tidpunkt i datorn ger alltid exakt samma slumptal. Där kan man ju tycka att det är en jättenackdel, men jag som är maskiningenjör och håller på med simulering av produktionssystem där man jobbar väldigt mycket med slumptalsströmmar och man vill repetera exakt samma slumptal gång på gång på gång, tycker det här är en kanonbra konstruktion, för då kan vi alltid få exakt samma slumptal. Vill vi verkligen ha slumptal, då får man nog rikta in sig till tjänster som finns där ute i molnet. På internet, som till exempel tittar på bruset i rymden för att generera ett slumptal. Det finns många olika sätt att få det här. Men hur som helst, vi nöjer oss med pseudoslumptal som vi får med hjälp av ett objekt random. Som är av typen random. Så vi kan väl börja i den änden då. På något sätt. Så får vi se vad det här slutar, och jag har väl skapat redan ett projekt här som jag kallar Die Hard. Tärning på engelska, vad heter det? Jo, det heter Die. Två tärningar heter Dice. Så därför så heter Die Hard det här. Så projektet, katalogen som jag ligger i, heter Die Hard, och av den anledningen så har det skapats en namnrymd som heter Die Hard. Så alla klasser nu som jag skapar här kommer inte komma i konflikt med någon klass som finns redan inom .NET-ramverket. För jag kan garantera att det inte finns något namnrymd som heter Die Hard i .NET-ramverket hur som helst. Men vi har ju lite kunskap som vi kan använda oss av här. Det här med när vi ska generera slumptal. Så jag skriver väl var då, random. Och det är ofta så när jag jobbar med typer, alltså som jag ska instansiera ett objekt då, bara rakt upp och ner, så väljer jag att kalla referensen till objektet samma sak som klassen som objektet är av. Därav kallar jag den här random litet r, eftersom jag instanserar ett objekt av typen random. Och namnet på typen är ju stort r, så det blir ingen konflikt där. Det är bara för att jag ska veta att när jag jobbar med min referensvariabel här, random då, så ska jag veta, aha just det, den där refererar till ett objekt av typen random. Det liksom blir, det är ju ingen höjd att kalla det här x till exempel, va? Det säger ju ingenting. Så vettiga namn på våra identifierare ska det vara. Men random, det blir väl ett bra namn. Vi får väl någon form av resultat ifrån den här. Random.next är ju en metod som en instansmetod som jag kan jobba med. Och ett där, och sen så är det minsta värdet vi kan ha. Och sen så ska vi då ha upp till det största värdet vi kan ha. Då är jag tvungen att skriva dit en sjua där. Så det på ren svenska här då, så får vi ett slumpvärde från och med 1 till 7. Inte från och med 1 till och med 7. Det är en jättestor skillnad. Utan här får vi alltså ett slumpat värde i det slutna intervallet mellan 1 och 6 genom att skriva på det här sättet. Om man ska uttrycka det lite mer matematiskt. Så det här genererar slumptal mellan 1 och 6. Och sen så kan vi väl ta och skriva ut det här värdet som vi har slumpat fram. Och det blev en 3. Ett slumptal. Fyra. Ett annat slumptal. En 4 igen.
Det är ju slumpen som styr det här. Eller datorns klocka är det visst, va? Så det handlar ju snarare om när jag väljer att trycka på Ctrl F5 i det här fallet för att exekvera koden. Och sen får vi en 6 här. Så det är ju slumptal i alla fall, va? Det blir inte bara ett och samma värde. Jättebra, då vet ni ju allting om hur man skriver kod för att simulera tärningskast, va? Eller hur? Och så tar ni med det här hem och så visar ni stolt det här för era syskon, era föräldrar och alla förstår ju intuitivt uppenbart utan att ni säger ett jota vad det här handlar om. Att det... Nej, kanske inte riktigt, va? Vad handlar det om egentligen? Alltså vi skulle kunna hugga någon här ute i korridoren som inte har läst någon av mina kurser som just tar upp den här föreläsningen och frågar vad gör den här koden då? Jag tror att det dröjer rätt länge innan de klämmer ut så att det simulerar tärningskast så att vi får ett värde mellan 1 och 6 eftersom vi har en sexsidig tärning. Det är inte intuitivt uppenbart när vi läser koden att det handlar om ett tärningskast egentligen, att det handlar om en tärning i sig. Så det man kan börja fundera på då, hur skulle jag kunna göra det här mer begripligt egentligen? Ja, ungefär på samma sätt som de som designade ramverket en gång i tiden här tyckte liksom att random, det var bra namn på en klass som genererar ett slumpat värde helt enkelt. Okej då, om vi tänker på samma sätt då så, aha, men då är det bra om vi skapar en klass som heter tärning eller om vi håller till engelska, die. Och sen så stoppar vi in lite värden i den här tärningen då. Men då måste man först börja fundera på vad är det för några saker som vi kan beskriva en tärning med. Alltså vad har en tärning? Och vad kan en tärning göra? Ja, vi börjar väl med att skapa en klass så kan vi stoppa in vår kod som man kan diskutera sig framtid till. Nu väljer jag att göra det här Visual Studio för en gångs skull. Men alltså, de principerna som jag följer här nu då, det spelar ingen roll om ni sitter och gör det här Visual Studio 2017 eller Visual Studio Code är det bäst att säga. Visual Studio 2017, den är lite rikare utvecklingsmiljö minst sagt jämfört med Visual Studio Code. Men Visual Studio Code fungerar alldeles utmärkt att göra saker och ting i. Jag kör det här Visual Studio 2017 hur som helst och sen så har jag som sagt ReSharper installerat här också. Så det gör ju att jag kommer få ganska mycket hjälp när jag sitter och skriver eller när jag skriver koden här. Och framförallt när jag vill omstrukturera min kod om det nu skulle behövas. Men annars är det ingen skillnad alltså. Men tärningen då. Då kan man väl fundera på vad är det för några attribut som vi behöver för att beskriva en tärning? Ja, tärningen den ska vara ungefär så där stor. Några centimeter på sidan och den ska vara röd. Jag tycker om röda tärningar. Och ögonen på tärningen de skulle vara vita också. De ska inte vara guldfärgade. Ska vi lägga oss på den nivån eller? Nej, inte kanske ett konsolprogram för det enda som är intressant här. Det är resultatet av ett tärningskast, va? Jag menar, har vi en konsolapplikation när vi ska presentera utfallet av en tärning, då kommer vi inte att rita upp en tärning. I alla fall inte inledningsvis, för vi vill inte göra det onödigt svårt för oss. Utan vi nöjer oss med att presentera en trea kanske, vad det nu kan vara för någonting. Ja, hur som helst då behöver vi ett fält som kan innehålla den här kännetecknet, det här attributet, nämligen utfallet. Och det ska väl vara ett heltal då. Säger vi. Och det är väl ingen snack om att det ska vara privat. Vi tar datatypen int. Och på engelska kan vi väl kalla det här då face value då. Utfallet från ett tärningskast helt enkelt. Vi kan nöja oss med det attributet, men det finns ju så många mer attribut som vi kan ha för att beskriva en tärning. Men i det här lilla korta exemplet så nöjer vi oss med det här. Vad kan man göra med en tärning då? Ja, vi kan ju kasta den, va?
man kan skaka den och ja, en hel del saker faktiskt när man väl börjar fundera på det. Men vi är ju enbart intresserade av att kasta tärningen så att vi kan få ett nytt face value, va? Så då behöver vi en publik metod och väljer jag att den här publika metoden ska ha returtypen void, så innebär att vi från den här metoden inte kan rapportera utfallet ifrån ett tärningskast. Eftersom en void returnerar ju inget värde, va? Vi kallar den helt enkelt throw. Och vi behöver väl fortfarande slumpa saker och ting. Så vi instanserar ett nytt random-objekt. Och det som ett tärningskast ska göra, det är ju förändra det värdet som fältet underscore face value har. Vi ska slumpa mellan 1 till 7. Så där. Tillfälligtvis när du bara så ändrar den här från private till public för att vi ska kunna ta och skriva ett nytt program eller lägga till lite saker och ting här. Var die är lika med new die. die.throw. Och så måste jag väl ta och få tag i utfallet då. De här avslutande tre raderna gör exakt samma sak alltså som de inledande tre satserna gör. Om vi nu visar upp den här koden för någon som är någorlunda bevandrad i engelska om inte annat, så förhoppningsvis kan den personen dra vissa slutsatser av den här koden. Nämligen att okej, vi skapar en tärning där på rad 18. Och sen så kastar vi tärningen på rad 19. Och sen så skriver vi ut resultatet, alltså det, den sidan som så att säga hamnat uppåt när vi har kastat vår tärning då. Nu har vi kapslat in så att säga det här slumpförfarandet. Vi har skapat fält runt omkring intressanta attribut, vi har intressant, eller vi har en metod som implementerar en operation som är vanlig beträffande tärningar. Jo, nämligen att de kan kastas, va? Vi har efterliknat här alltså ett verkligt objekt. Jag hittar inte på massa konstiga operationer som jag inte kan göra med en tärning. Jag hittar inte på massa konstiga fält, attribut som inte har med en tärning att göra överhuvudtaget, va? Utan vi tittar på verkligheten, skalar av den och skapar en klass runt omkring det här med de olika attribut och operationer som det här objektet ska kunna genomföra. Så den där koden, den säger så fantastiskt mycket mer än den som jag nyss tog bort. Sen så innehåller den här såklart en massa brister då, som att vi ska ju liksom kapsla in saker och ting. Vi ska ju kontrollera här så att vi inte kan sätta den här till vilket värde som helst. Så att vi säkerställer nu att vår tärning verkligen har ett värde mellan 1 och 6 och ingenting annat. Så det här är idiotsäkert, va?
Det kan inte få något annat värde mellan 1 och 6. För får den det värdet så kommer ett undantag att kastas, va? Så vi skapar tärningen och sen så tittar vi på vad tärningen har för något värde när vi har skapat den. Sen så kastar vi den och sen så tittar vi på vad tärningen har efter kastet. Och oj då, noll hade den direkt efter att vi har skapat den. Det var ingen vidare. Sen så kastar vi den och då får vi värdet 1 uppenbarligen där. Men det intressanta är väl kanske nollan som vi hittar här. Varför blev det noll där nu då? Ja, vi har inte skrivit någon konstruktor, va? Vi har ett fält och sen så har vi en egenskap som kapslar in vårt fält. Och sen så kastar vi någonting här och vi kastar tärningen också, va? Med hjälp av en metod. Men vad är det för någonting som händer när vi skapar och instansierar ett objekt av typen die? Jo, standardkonstruktorn går, för det kommer att skapas en sådan. Och det här kommer innebära att alla fält kommer att få sina standardvärden. Och standardvärdet för int, det är 0, så det är det som är anledningen till att face value får värdet 0 direkt när vi har skapat tärningen. Så vad är lösningen på det här problemet med att den får värdet 0? Vi vill ju att den ska ha ett värde mellan 1 och 6. Hur fixar vi till det? Jo, jag måste ju skapa en konstruktor som initierar mina fält till de värden jag vill att de ska ha. Så vill jag till exempel att varje objekt som skapas så ska face value få värdet, vad säger vi? Jag bara 14 var väl inget bra. 1 säger vi väl då, eller vi tar 3. Eller ska vi ta 5? Ja, 5 blir jättebra. Alla nya tärningar vi skapar får värdet 5. Det är i alla fall ett värde som är inte mindre än 1 och det är inte större än 6. Så det är ett giltigt värde, va? Men det vore bättre för alla tärningar vi skapade fick ett slumpat värde. Så det är helt okej att anropa andra metoder ifrån en konstruktor, så skapar vi tärningen och kastar vi den. Då får jag ett slumpat värde här mellan 1 och 6 som kommer tilldelas fältet underscore face value. Och vi uppfyller de kriterierna som gäller beträffande face value, va? Sen om man vill ha lite hängslen och livrem så att vi kontrollerar så vi skriver rätt saker, så kan det vara bra att vi alltid går genom get-metoden i vår egenskap, eller förlåt mig, set-metoden i vår egenskap. Så skulle jag här av någon anledning råka skriva 10 och 74 och så kommer den att smälla här. Eftersom det är inte ett tillåtet värde på vår tärning, va? Och mycket riktigt så kastas det ett undantag och det undantaget som kastas, det är alltså den här. Eftersom value här kommer bli ett värde mellan 10 och 74. När det ska vara mellan 1 och 6. Så, tiden går fort. Hinner inte färdigt med det här lilla exemplet. Men den här lilla presentationen som finns i anslutning till själva exemplet, ska vi bara se här då, visar hur man steg för steg från scratch alltså skapar den här klassen. Och vad det är för några fallgropar som finns under resans gång här egentligen. Så man kan ju kika igenom den här
Och när allting är färdigt och åtgärdat så har ni, om ni sätter in i det här, ska ni kunna förstå de här sakerna. Man ska definiera och deklarera en klass som innehåller datametoder. Skapa objekt med new och en konstruktor. Förstår hur private och public används och liksom kunna använda egenskap för att kapsla in fält och skapa data som delas med alla instanser av en klass. Statisk data. Ni vet ju vad statiska metoder är. Okej, det finns något som heter statisk data också. Det är det som det här lilla exemplet beskriver steg för steg hur man närmar sig det. Nu har jag inte lagt ut några övningsuppgifter, men det finns övningsuppgifter skapade i alla fall. Jag ska ta och öppna upp det där under morgondagen. Jag bara går till någon av uppgifterna i del 1, eller ja, del 1. Sen kan man ju hitta saker som repeterbara citat som kan vara en lämplig introduktion till det här med klasser à la C#. Nu kommer jag inte göra som så att jag kommer att lägga ut 20 stycken övningsuppgifter så får ni själva fritt välja mellan de här 20 vilka som ni tycker verkar vara lämpliga för er själva att göra. Jag kommer väl kanske skapa 3-4 övningsuppgifter som kombinerade på något sätt ska hjälpa till att skapa de kunskaperna ni behöver för att kunna lösa examinationsuppgiften som vi har examination på om 5 veckor. Va? Det är ganska mycket nytt här. Många nya begrepp och det är ny syntax. Det är kanske en hel del nya koncept dessutom som ni måste förstå. Så därför så har vi lagt ut så mycket som 5 veckor på den här delen av kursen. Men för att ni ska ha någon behållning så att säga av kommande föreläsningar av examinationsuppgiften överhuvudtaget så gör de här övningsuppgifterna. Jag har några till på lut som jag ska publicera, men det blir kanske 4-5 stycken övningsuppgifter innan det är lämpligt att ni överhuvudtaget tittar på figurativt arv. För det handlar om att ni ska, innan ni väl kommer dit, alltså ni ska börja jobba med den här uppgiften. Tittar man på det rent kodmässigt så kommer nog vara en av de examinationsuppgifter som ni skriver minst kod till. Den examinationsuppgiften som ni måste ha mest förståelse för att kunna utföra. För ni ska alltså tolka det här klassdiagrammet här med associationer, med arv, med abstrakta klasser och abstrakta metoder och vad det nu kan vara för någonting. Det är en hel del begrepp och en hel del syntaxkännedom som måste ha för att klara av att göra den här uppgiften. Och ni kan inte direkt hoppa på den här uppgiften, examinationsuppgiften, som jag bedömer det, utan att göra övningsuppgifterna. Det blir en senväg att göra det. Så håll utkik på övningsuppgifterna som tillhör den andra delen av kursen. Repeterbara citat är den första av övningsuppgifterna där. Den andra uppgiften det är väl den trösterika banken. På engelska consoling bank. Det är därför den fick heta trösterik. Hallå. Mm. Hur som helst, de här olika uppgifterna, de introducerar olika saker. Så det är bra att göra dem i den här ordningen som de ligger ute här också. Va? Så man börjar med repeterbara citat, sen ska man ju... Varför kommer inte den upp då? Har jag bytt någonting här då? Det verkar vara fel på URL:en ser jag där. Ja,
en 404, det var alltid roligt att få. Ja. Så ska jag tillbaka till ritbordet och ordna upp den där saken hur som helst. Men det är det som kommer, ja, det är det som upplägger taktiken så att säga inför de kommande veckorna här då. Föreläsning på tisdag, jobba med övningsuppgifter. Ni kommer inte få ett gäng att välja mellan utan jag lägger ut ett antal som jag tycker är väl förberedande inför examinationsuppgiften. Hoppa inte direkt på examinationsuppgiften, det blir en senväg. Jobba med de här övningsuppgifterna istället. Okidoki, tack för idag.